kommer, då är det som att hela jag börjar pirra. Snacka om att liksom förmedla en känsla. Men det var så här liksom salen. Ja, det är så bra! Vet du vad? De har en konsert 16 december. Va? I Finland. I Finland? Ja. Ja, det är sant. Det är sant. Men du ljuger. Titta vad är här. Vad är det för någonting? Va? Det är en biljett. En biljett. Ostakaa lippunne ajoissa, etteivät ruotsalaiset ehdi varastaa teidän lippuja. Menkää Greksin konserttiin, Greks on paras. Woohoo!